Så där, nu har jag sett i boken. Där står formlerna skrivna som U plus V här. Och på formelbladet för de nationella proven som ni får ha med er då, då står de V plus U. Så det blir lite förvirrande, men det blir en bra räkneövning. Jag vet, jag är också förvirrad över det här. Men vi ska ta och lösa cosinus U plus V. Och cosinus, någonting plus någonting, det är den här. Men istället för V här så står det ett U, och istället för U här så står det ett V. Så på alla ställen det står V här ska jag skriva U. Och på alla ställen det står U, eller V ska skriva U, och där det står U ska jag skriva V. Så jag ska byta bokstäver med varandra. Så den här första blir då cosinus för U gånger cosinus för V. Så minus sin U gånger sin V. Sådär. Sedan har jag plustecken där. Plustecken. Och så sen ska jag använda mig av den då. Och på samma sätt då. Alla V här är U och alla U här är V. Så blir det cos U cos V plus sin U sin V. Sådär. Och då har jag sin U sin V, sin U sin V, den och den tar ut varandra, och kvar får jag två stycken cos U multiplicerat med cos V. Sådär.